fula luppen. Ja, så ja, hej gubben. Nej, jag ska snart till kören och sånt. Jag måste fixa lite inför igen. Du vet. Om typ, vad man ska säga. Oj, jag ser liksom inte här. Så. Typ är lite stor här. Ja, typ 6 månader kvar alltså gubben. Ja. Ja, puss, hej. Innan jag går in måste jag gå lite. Smakar till gott. Okej. Så ni vet, alla. Det här är pip. Någonting konstigt hände. Pip! Nej, nu ringer det andra telefonen. Ja. Nej, jag ska snart in frissa nu. Ja. Ja, hej. Hej. Hejsan. Är det som är Rolling Stones? Nice. Jag har beställt pizza här. Har du sopsnö eller? Jävligt snyggt. Jävligt snygg spegel du har. Okej, vad ska vi göra nu? Vad vill du ha för sminkning? Ja, jag ska ju snart föda barn om 6 månader och då måste jag liksom hålla i 6 månader. Liksom. Okej. Har du något sånt? Ja. Vänta, jag ska bara smörja på lite. Sånt här behövs bara en dag liksom.